Kommunvakten och kommunbilens syfte är givetvis att skapa trygghet och vara en extra resurs ute i kommunen och bevaka våra gator och torg. Kommunvakten kommer vara som spindeln i nätet och kommer att hålla ihop samverkan med kommunens resurser för trygghetsarbetet och civilsamhället. Till exempel att hålla ihop arbetet med grannsamverkan och nattvandring. Jag har en nära dialog med andra aktörer som till exempel polis, nattvandrare och andra föreningar i Täby som grannsamverkan till exempel eller fältassistenter. I bilen har vi till exempel en defibrillator och första hjälpenutrustning så att kommunvakterna skulle kunna vara som en första hjälpeninsats på plats. Det är också bestyckat med en brandsläckare för att kunna släcka mindre bränder eller hjälpa räddningstjänsten till exempel. Det jag ser mest fram emot det är ju att skapa en dialog och samverka med aktörer här i Täby. Då. Folk som bor, folk som har butiker, verksamheter här ute. Och sen kan ju också Täbyborna kontakta kommunvaktsbilen om det skulle vara så att det skulle vara något stökigt någonstans så kan ju kommunvakten komma dit. Skapa trygghet Täby helt enkelt.